Jag har alltid jobbat praktiskt med kunder i alla dess former i alla år. Och har märkt ändå att just den här biten, kontorsbiten med att sitta och hålla ordning och reda. Jag har märkt att jag tycker mer och mer om det och tycker att det är väldigt roligt. Hos oss på Moa Lärcentrum kan man ju välja ett antal olika kurser inom handel och administration. Vi erbjuder olika kurspaket med olika upplägg beroende på vad man är intresserad av och vad man skulle vilja göra efter sin utbildning. Jag vill ha ett jobb som ger mig en fastare tjänst. Jag har lite mer 7-4 tider, måndag till fredag. Jag har alltid jobbat väldigt oregelbundna tider. Jag fastnar för att det är mycket ordning och reda och väldigt brett. Man kan få arbeten inom väldigt många olika branscher. Läser man kurser inom handel och administration så är det svårt att säga vad man exakt blir efter utbildningen eftersom det är så himla brett det här. Man läser många olika kurser. Det man ändå kan säga det är att det ger goda förutsättningar för såväl vidare studier eller kommande arbetsliv. Våra populäraste kurser eller kurspaket ska jag säga är HR-assistent, ekonomi- och redovisningsassistent och administratörsprogrammet. Min mamma har gått i Moa skolan som vård- och omsorgslinje och hon hade rekommenderat själva miljön i skolan, det är studiemiljön. Och plus att jag gillar att prova något nytt så administration i Moa lärskolan kändes som att varm plats för mig. Skulle trivas och det gör jag faktiskt.